Alltså dog den typ upp i ens rumpa. I look like a fish. En gång till. Du träffade min mage. Squiddle in my face. Squiddle in my face. Ska jag säga något? Take a look at fish. It look like a fish. Jag gillar fiskpinnar. Nej, är du horor eller?